lite skånskt. Ja, god morgon och välkomna hit till Öresundshusets andra seminarium idag då vi ska prata om Agenda 2030, livskvalitet och hållbar utveckling. Jag heter Sofie Karlsborn och jag jobbar på Helsingborgs stad som teamledare för vårt livskvalitetsteam. Och jag ska moderera det här samtalet där vi har en liten panel, men framförallt där vi hoppas att involvera och engagera er här i publiken som har kommit hit. Och jag ska faktiskt börja med att presentera lite, för att det var ju så att för lite drygt en vecka sedan så kom det ju en härligt glad nyhet att Helsingborgs stad har blivit utnämnd till miljökommun, miljöbästa kommun 2017. Och med anledning av det så har jag blivit ombedd att säga några ord kring en av de sakerna som Aktuell hållbarhet som genomför den här mätningen identifierade som framgångsfaktor. Aktuell hållbarhet sa att flera år av ambitiöst miljöarbete, en blocköverskridande vision och ett nytt livskvalitetsprogram har utgjort grunden till den här toppplaceringen. Så jag som jobbar med det här livskvalitetsprogrammet till dagligdags har tänkt att säga några ord kring det, för jag förstår att det väcker stor nyfikenhet och jag får många frågor. Så det här livskvalitetsprogrammet som vi då har tagit fram i Helsingborg är ett program som från början föddes ur ett ganska enkelt behov. Vi har haft miljöprogram väldigt många år i Helsingborg, ända sedan 1983. Och det arbetet har varit väldigt strukturerat och tydligt målinriktat och målstyrt. Vi har samtidigt haft ett väldigt omfattande folkhälsoarbete. Men det har inte alls varit lika strukturerat som vårt miljöarbete. Och nu verkar det som om tekniken inte riktigt är med oss. Men det som då är det nya med livskvalitetsprogrammet, det är att när vårt gamla miljöprogram tog slut så valde vi inte att fortsätta med ett nytt miljöprogram, utan vi valde då att knyta ihop miljö och folkhälsa. För att vi kunde se det att de här har så mycket med varandra att göra så att de hör väldigt intimt ihop. Och för mig som jobbar dagligdags på en miljöförvaltning så är det ju bara att gå historiskt tillbaka och inse att de allra flesta miljöförvaltningar som finns i Sverige idag startade ju just som sundhetsstyrelser för att arbeta med folkhälsa. Så att den här sammanslagningen av miljöfrågor och folkhälsofrågor har blivit vårt sätt att arbeta för hållbar utveckling. Och när vi säger livskvalitetsprogram så gör vi det för att vi har beslutat för att sätta människan i centrum. Den mänskliga livskvaliteten och den enskilda individens behov i centrum för hur vi ska arbeta som stad för att uppnå en hållbar utveckling. Och det här programmet är då Helsingborgs sätt att försöka visa hur vi bidrar till alla de internationella, nationella och regionala överenskommelserna och målen som finns kring hur vi ska ta oss till en hållbar utveckling. Här har då våra politiker gjort en prioritering av vilka delar av till exempel Agenda 2030 är mest relevant för Helsingborg att arbeta med utifrån devisen vad kan Helsingborg åstadkomma störst förändring eller inom vilka områden halkar vi efter mest och behöver rycka upp oss. Vi har likadant tittat på våra nationella miljökvalitetsmål och våra 11 nationella folkhälsomål. Och även vårt regionala utvecklingsstrategi, det öppna Skåne 2030, och våra regionala miljökvalitetsmål. För att verkligen göra en översyn av att inte försöka ta oss an allting utan göra en politisk prioritering av vad som är viktigast på det lokala planet. Och det här programmet består då av 5 så kallade viljeinriktningar. Det här är inte ett program som innehåller några tydliga och skarpa mål, utan viljeinriktningar som handlar om att vi vill ha ett varmt välkomnande. Vi vill säkra allas delaktighet. Vi vill ha livslång aktivitet. Vi vill kunna se värdefulla samband. Och vi vill ha ett långsiktigt ansvarstagande för vår stad. Det här är väldigt breda politiska viljeinriktningar som var och en innehåller ett antal fokusområden.
Och de här fokusområdena innehåller också ett antal prioriteringar. Men det handlar om och som är nytt för Helsingborg men också för många andra som frågar mig till dagligdags, det är just att vi har övergått ifrån en målstyrning till en så kallad tillitsstyrning. Det betyder att våra politiker har lämnat över ansvaret till oss som är tjänstepersoner i organisationerna att få vara de experter vi är och att kunna få sätta de här skarpa målen. Så att i vår koncernorganisation så är det varje bolags och varje förvaltningsansvar att sätta upp tydliga och mätbara mål som härleder till de här viljeinriktningarna i livskvalitetsprogrammet. Och sen på eget sätt promota och föra sitt arbete framåt. Och det vi har märkt, för att nu har det här programmet varit politiskt beslutat i ungefär 1,5 år. Och från början så var det mycket frågor, både internt och utifrån, kring är det här bara en massa flum och lullul? Ja, det är svårt kanske att ta till sig vid en första anblick eftersom det lägger över väldigt mycket ansvar på dig själv. Men det vi märker det är att när många människor har vänt sig bort från att vilja prata miljö, folkhälsa eller hållbar utveckling för att det är så stora frågor där det är svårt för individen att se sin roll, så kan vi märka att när vi pratar och har ingången livskvalitet, då vill alla prata. Man är villig att lyssna och det öppnar upp en plattform för oss att då ta det här samtalet från vad du som individ vill ha till vad du som individ faktiskt behöver. Att fokusera på de mänskliga behoven. Och då kan man också väldigt mycket enklare få igång en diskussion kring det hållbara eller det ohållbara med en människas livsstil idag. Och det här seminariet ska ju handla lite om hur vi följer upp och hur vi ser hur det går med det här arbetet. För vi är ju många som vill följa upp det här arbetet. Den här bilden visar ett litet axplock på många av de mätningar och internationella rankingar som finns kring att mäta hållbar utveckling, livskvalitet, livability, social progress. Det finns massor av sätt att mäta hur det går och alla mäter ungefär samma teman. Det vi vill mäta, alla de här aktörerna som skapar de här indexarna och rankingarna och mätningarna, det är olika typer av upplevelser. Hur upplever vi vår livsmiljö? Hur upplever vi vårt vardagsliv? Hur upplever vi servicen, tryggheten runt omkring oss, vår miljö? Men det är svårt att komma åt det, har vi märkt. För det vi egentligen lyckas mäta och det vi visar i många av de här mätningarna, det är sån här klassisk registerdata eller statistik som mäter hur mycket, hur många av någonting. Dels av tradition, särskilt i Sverige som är världsbäst på statistik, men också utifrån att det är det som är lätt att mäta. Det går att få fram väldigt enkelt och väldigt säkerställt. Men vad betyder det här egentligen? Att vi mäter på sånt som är förutsättningarna när vi egentligen vill komma åt upplevelserna. Och det är det jag tänker att vi ska resonera kring idag. För att det här är två exempel på mätningar som finns som ska försöka komma åt den mänskliga upplevelsen av vardagslivet. SCB:s medborgarundersökning till exempel. Där kan vi se att vi har en otroligt svikande svarsfrekvens. I Helsingborg så pratar vi om enkättröttheten och det känner ni säkert igen. Det är väldigt få som orkar och vill svara på de här enkäterna som skickas ut. Vår senaste medborgarundersökning hade en svarsfrekvens på ungefär 36%. Och vad kan man då säga kring det? Är det statistiskt säkerställt någonting överhuvudtaget när 400 helsingborgare ska svara till 140 000 upplevelser? Sen har vi ett väldigt intressant och spännande arbete med BRP+, som vi ska resonera kring lite framöver. Ett nytt sätt att mäta, inte bara bruttoregionalprodukten utan det här plusset. Det här vardagslivet. Och där två teman i den här mätningen just handlar om att försöka hitta sätt att nå fram till upplevelsen. Men de två temana är idag tomma. För man har inte hittat bra sätt att mäta upplevelserna. Så det här indexet är fortfarande inte komplett. Och ändå är det på något vis det som är kärnan
i alla fall för mig, i den hållbara utvecklingen som jag hoppas att vi ska kunna resonera kring. För om den mänskliga upplevelsen, vägen till den hållbara utvecklingen och upplevelsen av hållbarhet inte är positiv, vad är det då värt? Och vi har ju en stor möjlighet att tänka framåt nu med allt arbete som pågår kring Agenda 2030 och de globala målen som nu ska tas om hand av Sverige, av alla olika samhällsbyggnadsaktörer i samhället. Och det hoppas jag att vi kan resonera kring. Och igen, jag hoppas att ni som sitter här idag också vill vara en stor del av detta samtalet. Men nu är det dags att välkomna upp vår lilla men naggande goda panel som ska få svara lite på frågor kring detta och resonera tillsammans med mig. Så jag ska byta bord och ställa mig här. Men jag säger välkommen upp till vår panel som då är Anders Lundström, miljönämndens ordförande i Helsingborgs stad. Johan Hassel som är en delegat i regeringens Agenda 2030-delegation och även vd för tankesmedjan Global Utmaning. Och regionens utvecklingsdirektör Mikael Stamming. Välkomna upp på scen. Tack, tack. Tackar. Ja, Anders, jag tänkte börja med dig faktiskt att ställa frågan. Du har ju varit med och involverad en del i arbetet med livskvalitetsprogrammet och framförallt nu när det implementeras i staden. Varför tycker du utifrån ett Helsingborgs perspektiv att det är viktigt att resonera kring den mänskliga upplevelsen? Jo, men det är som jag har varit på massa olika seminarier här under Almedalsveckan och man pratar mycket om att prata om utan att prata med stadens invånare. Alltså vi pratar mycket om dem, vi mäter om dem och så. Men skulle vi kunna involvera staden och kommunen och våra medborgare i det så skulle det kunna bli bättre. Så att jag hoppas och tror att vi kan så att säga att inte prata om dem utan prata med dem och därmed kunna få fram bättre underlag för att de gemensamma resurser som vi ändå har ska göra att vi ska ha en högre livskvalitet i Helsingborg och överallt annars. Mm. Har du, när du tänker, finns det något exempel på hur vi jobbar i Helsingborg som, där vi har lyckats med detta? Alltså vi försöker, det är alla organisationer försöker ju möta medborgarna på ett bra sätt i medborgardialog och så. Och jag tror tyvärr så är vi ju inte bättre än någon annan där och vi har inte hittat den magiska kulan för att lösa det här än. Men tillsammans i den här typen av diskussioner så kanske vi kan göra det. Mm. Mikael, då vänder jag mig till dig. Mm. Välkommen. Du är utvecklingsdirektör för Region Skåne. Ni har ju varit tillsammans med de andra regionerna i Sverige väldigt drivande i att ta fram det här BRP-plus-samarbetet som mäter ett antal olika teman. Och det finns ju två av de här teman som jag nämnde som just rör mänsklig upplevelse där man försöker väga in det. Men man har inte lyckats få fram någon bra statistik. Hur tänker ni i regionen kring detta? Är det någonting ni pushar på för att få fram eller hur resonerar du? Nej, men det är ju så som du säger att vi är ju lite i ett nytt tänkesätt. Den gamla klassiska BNP mätte ju väldigt mycket produktionen av varor och tjänster. Och det tycker vi nog alla lite till mans är lite obsolet. Och då när man ska gå in i ett nytt mätsystem så är det lite svårt. Och det är som du säger, vi har en organisation i Sverige som heter Reglab. Alla regioner är tillsammans. Och där har vi börjat prata då om det här BRP+. Som mer skulle mäta resursutnyttjandet. Och där finns det fyra stycken frågor då som man skulle kunna tänka sig är de här. Och det är ju då frågor som kanske vi inte riktigt normalt ser som mätbara, men det är naturkapital. Ekonomiskt kapital, ja det känner vi till. Socialt kapital, det vet vi vad det handlar om, men det är svårt att mäta. Och så humankapitalet som oftast är då individbaserat. Och de här fyra kapitalstockarna som man pratar om på forskarspråk, de skulle då kunna bilda det nya mätsystemet. Och det som du säger, jätteintressant, men vi vet inte hur vi ska mäta. Och här är vi inne i ett skifte. Och det är det här skiftet som jag tror också vi måste ha respekt för. Och vi ser också skiftet utifrån många olika perspektiv. Vi pratar om delningsekonomin. Vi pratar om att ungdomar idag
Nej, inte äga. Använda, gärna, men inte äga. Och då, alltså, vi är inne i något nytt. Och där måste vi ändå våga försöka se vad kan det här innebära och hur ska vi då kunna veta om vi är på rätt väg. För egentligen är det så att alla mätstockar handlar om vad är målet och hur når vi, är vi på väg mot rätt mål. Och då är det svårt, men det är spännande. Vad tror du att vi landar i då så småningom? Jag tror att vi kommer att landa i ett alternativt mätsystem. Kanske inte som det ser ut just i de här orden som jag pratar om. Men någonting åt det hållet, det tror jag är nödvändigt. Eftersom våra resurser har varit för lite i fokus. Och vi vet att jordklotet kommer inte räcka till. Det finns väl de som säger att vi behöver 4 jordklot för att vi ska kunna konsumera på det sättet som vi gör. Och då är då produktionssättet kanske helt förkastligt om vi vill ha ett jordklot som fungerar för våra barn och barnbarn. Tack. Och Johan, välkommen till dig. Du har ju nästan en inte dubbel roll, men jag tänker att du har 2 aspekter som är väldigt... Jag är väldigt nyfiken att höra dig resonera kring. Dels som delegat i Agenda 2030-delegationen där ni ju har ett uppdrag nu från regeringen. Ni har ju precis lämnat ett första förslag till handlingsplan för hur Sverige ska ta om hand de här 17 globala målen. Och i ert uppdrag ligger det ju också att titta på hur man kan mäta och följa upp. Är det här med upplevelsebaserat någonting som ni har resonerat kring utifrån delegationens uppdrag? Tack så mycket för möjligheten att vara här och ett jätteinspirerande arbete. Och jag tror att ni är helt rätt på det. Och talar man om upplevelser, så vad vi kan se väldigt tydligt när vi har tagit oss an uppgiften att titta då på vad det är det svenska utgångsläget för att klara Agenda 2030-målen. Vad är förutsättningarna, hur ska vi ta oss dit? Och vad som är uppenbart då när man gör en analys av var befinner sig i Sverige, det är att det finns väldigt många olika upplevelser och berättelser. Det ser väldigt olika ut i olika delar av Sverige och jag tror också olika delar av Helsingborg helt enkelt. Ja. Och det är väldigt viktigt att ta in sig och att försöka sammanfoga dem. En del av de upplevelserna är ju väldigt verkliga och tas inte på allvar av etablissemanget eller politiken och syns inte, har inte varit prioriterade. Och det är ju det som är det viktiga, att lyfta den delen. Andra upplevelser eller bilder av dem är de facto kanske inte så fakta- eller evidensbaserade, utan att man känner en oro för framtiden kopplat till klimatomställningen och arbetsmarknaden ska se ut och sin trygghet, som kanske de facto inte är rationell. Men när det finns någonting i det själva samtalet beroende på en bristande delaktighet och en bristande dialog som inte kommer fram helt enkelt. Så jag tror att den delen är väldigt viktig. En av de första delarna vi gjorde var givetvis att ta ett samtal med SCB kring hur mäter vi det här och hur följer vi upp det här. Det är ju 17 stycken mål, 169 delmål. De säger ju på SCB att de kan mäta ungefär 30% utav alltihopa. En bråkdel av dem är ju den integrerade delen. Och det som är nytt med Agenda 2030 i förhållande till tidigare arbeten, det är just att nu ska vi ta de här 3 dimensionerna av hållbarhet och koppla ihop dem. Och framförallt se hur de är integrerade. Och för att lyckas med det och för att kunna styra kring det, så måste du också kunna följa upp och utvärdera i enlighet med det. Och det är ju precis som ni säger, vi i rapporten lyfter ju fram det som ni är inne på här kring att BNP är ju i viss mening ett förbrukat mått. Men det är också väldigt viktigt att komma ihåg att vad vi ser och måste se ske, det är ju en omställning från en linjär ekonomi som konsumerar väldigt mycket till en cirkulär ekonomi. Och då måste det ju följa med kring själva måtten. Och som du är med på, så har ju så att säga BNP baserats på råvaror och produktionsdelen. Och när du får en annan typ av sätt att behandla resurser och du inte har samma waste, då kommer du också få en annan del kring BNP. Så jag tror att det gäller att ha med sig den delen och liksom se hur man mäter kopplat till hur bör och ska ekonomin utvecklas och vad ställer det för krav på skatter och incitament som vrider om den utvecklingen. Den andra delen är ju det att regeringen har ju sin vårbudget lagt fram ett antal hållbarhetsindikatorer helt enkelt. Och de är ju väldigt intressanta, men det är också som så att de är ju lagda där, men de är inte styrande.
Så vad vi från delegationen sagt i vår handlingsplan, det är att det är enormt viktigt att man tar det steget på allvar och fullföljer det. Och jobbar med hur kan man just integrera den delen. Och där tror jag att man måste erkänna att det är svårt helt enkelt. Och där behöver vi mer forskning och vi behöver framförallt mer exempel. Och en del som vi har sagt i själva genomförandet, det är ju det att man borde inrätta Agenda 2030 kommuner som får särskilt stöd och resurser att ge kraft i det här arbetet, men att också kunna vara goda exempel kring andra kommuner. Därför att vi ser runt om i landet och inte minst här i Almedalen är det att det sker många goda exempel, men lärandet däremellan är inte alltid så starkt. Och här tror jag liksom att ni har en väldigt stark del och ett väldigt starkt case kring den delen. Och vad du egentligen säger och vad du var inne på också, det är ju det att vi pratar om att sätta en människa i centrum, och innan har vi satt väldigt många olika delar i centrum, eller vad är det människan vill ha för någonting. Och där tror jag att det är väldigt bra att gå fram och prata om det, och det är inte som du sa fluff, utan det speglar att vi lever i en ganska komplex tid där vi har en ganska komplex verklighet att möta. Och det är lätt att skratta åt de här 17 månaderna och säga hey, it's everything and nothing. Men sanningen är ju den att du måste tackla alla de här utmaningarna samtidigt. Annars kommer det inte att gå. Både därför att vi förbrukar klimatet i en oerhörd takt och den tiden håller på att rinna ut. Men också därför att vi ser att den sociala utmaningen och vad det gör av en del av våra områden, men också hur det kommer att påverka Europa med liksom ökade sociala migrationsflöden, är kanske den största utmaningen. Och då är det människan som måste vara det drivande i centrum. Tänkte både du, Johan och Mikael har nämnt det här med BNP, att det kanske då är överspelat. Hur kan vi få med hela samhället på den resan? Det är ju stora delar av samhällsbyggarna idag som faktiskt förlitar sig på BNP som ett mått på tillväxt. Hur kan vi vara med och genomföra den förändringen? Vad behöver vi göra då, tänker ni? Jag vet inte om jag ska börja, så kan ni få hänga på. Jag tror att BNP har varit en väldigt bra sätt att mäta tillväxt under den tid när vi behövde förstå om vi var på rätt väg. Vi måste ha ett litet här historiskt perspektiv. För 150 år sedan var Sverige Europas i särklass fattigaste land. Vi var så fattiga så var fjärde svensk emigrerade, för man kunde inte försörja sig i Sverige. Nu har vi en migrationsvåg åt andra hållet. Men nu har vi en situation där vi har lite ordning. Vi vet vad vi kan, vi vet vad vi måste göra, men vi vet också att vi måste göra andra saker. Och då, utifrån det perspektivet, så är det rimligt att man också försöker få fler att förstå att BNP är ett mått, men det får inte vara det enda saliga. För då kommer vi att förstöra möjligheten att leva vidare på jordklotet för barn och barnbarn. Och det är nog den viktigaste utgångspunkten. Vi har ändliga resurser. Och det är bara människor som kan förändra det hela. Det är strukturer, system, organisationer är bra. Men det består av människor som kan gå vidare och måste gå vidare i det här fallet. Så där tror jag vi är överens. Men frågan är, hur ska vi få hela samhällsbyggandet med i det hela? Det tror jag är svaret. Det måste vi, men det kommer ta tid. Och de här quick fixen tror jag inte på. Utan det måste bygga på någonting annat. Och det ska jag låta mina kollegor här berätta om. Vem vill ta andra? Men det är ju så att det är inte av Gud givet de ekonomiska styrsystemen. Alltså det finns ju en utveckling, och jag menar, det handlar ju om att också att utveckla de styrsystemen vi har och utifrån de förutsättningar och de kunskaper vi har. Som Mikael säger så förändras ju världen, och därmed kan ju också de ekonomiska styrsystemen förändras. Så där måste vi ju själva, vi kan inte lita på någon annan, utan vi måste ju också själva vara en del av den förändringen vi vill vara, så att säga. Så delegationens viktigaste uppgift vi fick av regeringen, det var att titta på vilka är de existerande målkonflikterna och hur transformerar vi dem till synergier. Och vi har ju valt att lägga fram ett antal fokusområden där ett är en samhällsnyttig och cirkulär ekonomi och ett annat är till exempel ett starkt näringsliv med hållbara affärsmodeller. Och själva grunden i det var ju liksom att klustra ihop ett antal mål på ett liknande sätt som ni faktiskt har tänkt kring en del av det ni gör kring det sociala. Och att jobba med det systematiskt. Och tittar man på energiområdet, som jag tycker är ett utmärkt exempel, så är det som så att vi har ju haft, och BNP och den tillväxt vi har haft har ju förbrukat enorma mängder av fossilbaserad energi.
Och nu är vi alla överens om att se att det inte ska vara. Vi har en klimatlagstiftning som träder i kraft den 1 januari 2018. Vi ska vara fossilfria till 2045 och liksom världen ska drastiskt minska i enlighet med klimatavtalet i Paris. Och tittar man då på den transformationen där vi ser i Sverige att ja, men det är inte kärnkraft, vi har mycket vattenkraft. Vi ser att vi behöver bygga ut väldigt mycket av vindkraften och vi ser att vi kommer att kräva en solkraft. Och vi ser att det här handlar om mer lokala nät som är smartare, som kan skifta mellan energisystemen. Men då går det ju från att det har varit, som vi är i Sverige, väldigt beroende av energi och framförallt el för vår industriproduktion och vår tillväxt kring den delen. Och det är ju ett jätteproblem. Men ifall du klarar av att göra det skiftet från fossilbaserat till förnyelsebart, då har du inte samma, då har du som inte samma målkonflikt, utan då har du transformerat den och du har möjligheter kring den delen. Och jag tror att det är väldigt viktigt att liksom hitta de exemplen och göra den delen. Och det är det som är en omställning av affärsmodeller för energibolag, för industri och att få en annan samhällsnytta och en cirkulär ekonomi där vi tar bättre vara på resurser. Och då har vi inte de gamla delarna. Och sen är det viktigt i ett globalt perspektiv att komma ihåg Hans Rosling och säga att vi kommer att behöva en kraftig tillväxt i 30-40 år till runt om i världen för att kunna brygga fattigdomsgapet. Så att vi måste liksom förstå att vi pratar om en annan typ av tillväxt som inte är lika delen. Och ibland så är det så lätt att säga att Sverige ligger långt fram, vi är världsbäst och andra borde ta vid. Men tittar man då på oss utifrån hur vi just konsumerar olika delar och vår livsstil vad det gäller kött, transporter och olika delar, så är vi ett utvecklingsland. Vi är ett utvecklingsland som har en enorm resa att ställa om oss kring den delen. Och där har vi mycket att lära av andra kulturer kring hur man de facto lever och konsumerar. Och kanske på ett socialt sätt bättre ta hand om varandra också. Och där är det kanske inte fler prylar vi behöver, utan det är kanske mer råd och coaching till en hälsosam livsstil och kunna göra andra delar. Och det är därmed det blir så viktigt liksom att sätta människan i centrum och köra den delen. Och sen bygga affärsmodellerna kring det. Och det kan man bara göra i samverkan. Och det är därför ett annat av våra fokus områden är just hållbara städer. Därför att det är i städerna som vi ser att den här dynamiken och innovationskraften finns och det är där ni har möjligheten att dra samman medborgarna och ha den dialogen med dem och få kraft i arbetet. Tack. Du vill kommentera lite? Jag vill kommentera det här med cirkulära systemen. Det är ganska intressant att det finns ju 5 stycken samverkansråd nu som regeringen har tillsatt. Och en handlar just om cirkulär och biobaserad ekonomi. Där jag har förmånen att få sitta med som en regional representant. Och vi har så mycket kunskap. Vi vet precis hur man ska göra. Men det är så svårt för oss att göra det live, så att säga. Vi gör det teoretiskt. Och det vi ser nu, det är det att det som sker i städerna, för det är i städerna mycket kommer att ske. Vi får inte glömma bort städernas omland bara, för det är där mycket av livsmedelsförsörjning och annat finns. Men det är ju det att om vi går ifrån ägandestrukturen till användandestrukturen så kommer tjänstesektorn att öka på ett helt annat sätt. Och det blir en helt ny typ av arbeten som kommer att födas ur detta. Och det innebär också att vi kommer få fler som kommer att kunna få bekräftelse för sina olika kunskaper. Kunskap idag behöver ju inte alltid bara vara att man är så duktig som man blir professor. Det finns ju andra kunskaper som samhället behöver och som i den sociala kontexten kommer att bli ännu mer betydelsefullt. Här har vi vissa kunskaper när det gäller till exempel hur hjärnan mår av att bara se träd. Och ha de här taktila föremålen nära sig. Att känna ett trä istället för att bara känna stål och betong. Att se ett grönt blad innebär att våra patienter läker fortare. Och vi vet inte hur det går till. Men vi vet att så är fallet. Och där måste vi utifrån de här kunskaperna börja förstå att det finns många mer saker och parametrar i vårt samhällsbyggande som vi kanske inte riktigt har tagit till oss. Utifrån att vi har gått utifrån det linjära mätsystemet. Men som sagt, vi är inne i något nytt nu. Och det är ju det som är så spännande. Och vi vet inte var vi hamnar. Så det är lite, om jag tolkar dig rätt, det är lite både att lära nytt men kanske att lära om. Återuppväcka kunskap. Ja. Spännande. Jag tänkte att vi skulle bjuda in publiken att kommentera eller ställa frågor. Jag har en mikrofon någonstans. Jag har en fråga där. Ett ögonblick, ska du få mikrofonen? Där. Mm.
Hej, jag heter Malin Torsén och har ett företag som heter Bright Planet. Jag har en fundering lite grann som Mikael Stamming nu var inne på. Vi har börjat prata på senare år mer om ekosystemtjänster. Men det här om vi ska kunna mäta hållbarhet på andra sätt, så måste vi utveckla nya sätt att mäta. För annars så mäter vi bara det vi alltid har gjort. Och frågan är då, och det här är ett medskick till Johan Hassel i din roll, att är det inte läge att sätta in lite eller en hel del forskningspengar på att göra de ekosystemtjänsterna mätbara och kunna sätta kapitalt värde på dem. Att mäta hur mycket syre producerar ett träd, hur mycket rent vatten, hur mycket skugga, hur mycket, och göra så att det faktiskt finns ett värde i att låta träd stå kvar istället för att ta ner och göra andra typer av råvaror med dem. Jag vill säga det, Johan. Nej, men definitivt. Alltså, jag tycker att det finns en... Du sa vi lever i en intressant tid och det finns ett momentum just nu. Mm. Och när man är runt här i Almedalen så lyssnar man på alla dessa goda exempel. Och det finns jättemånga företag som gör den delen. Och sen samtidigt så känner jag... Och det skapar en känsla av hej, vi kommer att klara det här. Och den är väldigt bra. Men det finns också en väldig risk att man inte trycker tillräckligt mycket kraft i det hela. För jag satt ambitionerna. Men frågan är liksom ifall vi lägger tillräckligt med pengar på forskning och investeringar. Eller ifall vi då liksom vågar komma överens i olika... Så lyssnar man på skattediskussionen där man någonstans ser att vi behöver beskatta vissa delar lite mer och andra delar lite mindre. Och hur politiken klarar av att förhålla sig till den, så blir man lite lätt mörkrädd någonstans. Och det finns andra delar där det finns väldigt många låsningar. Så att jag är väldigt rädd för att vi sitter i en tid med väldigt goda exempel. Både från kommuner, forskning och näringsliv, olika företag, men där vi saknar lite beslutskraften att just skala upp och göra den delen. Och vi har ju lagt ett annat utav våra fokusområden just kring stärkt kunskap och innovation, just därför att säga kring den här agendan kopplat till liksom integreringen och de exemplen du ger, så måste man ha ny forskning som dels visar evidensbaserad, men också gör att du kan mäta saker på ett annat sätt så att du får den omställningen till exempel en cirkulär ekonomi. Så jag tar definitivt med mig det medskicket, och där tror jag att regeringen behöver återkomma. Och det ska de ju göra här till vårbudgeten, tror jag. Liksom, med att titta kring hur ser den delen ut. Men det är definitivt som så att vi behöver plöja ner mer resurser i den delen. Och i den forskningen som vi har haft så måste man nog vara lite självkritisk, så att den går ju väldigt mycket på djupet. Och nu när vi har en agenda som kopplar ihop olika utmaningar, så måste vi också se mer av en tvärvetenskaplig forskning som förmår att göra det. Och vi behöver kanske ännu mer se en bättre samverkan mellan forskning och näringsliv för att tydligare kunna skala upp. Och vi har behovet av mer riskkapital som gör att man kan skala upp, så att säga, de lösningarna som finns i olika företag och de innovationerna som vi ser. Så att det finns många utmaningar som är liksom kopplade både till näringslivspolitik och forskningspolitik i detta. Mm. Mikael, du vill... Ja, jag tror att det är... Som en liten steg på vägen, så kan vi, om vi inte vet exakt hur vi ska mäta och innan vi är framme där, så vet vi ganska mycket utifrån det som vi kallar för best practice. Vi vet vad som fungerar, och då får vi nyttja det tills vi har det ultimata mätsystemet eller värdesättandet av syreproduktion och så vidare. Och där vet vi att det är bättre att ha ett träd kvar än att ta bort det. Men alltså, vi har ju, Sverige och Finland har massor med träskog. Vi ser att det är ställningen till själva bioekonomin. Vi vet om att det binder massor av kol och väte. Och vi har en väldigt bra sätt att, så att säga, vårda skogen och ta hand om den biologiska mångfalden. Och vi hindras viss minut av EU-lagstiftning på detta område, där man i Europa ser på skogen på ett annorlunda sätt. Va? Så att det handlar både liksom vad är det vi kan göra i Sverige, vad är den nordiska dimensionen av det hela, och trycker man lagstiftning i Europa också för att få en kraft i det och kunna skala upp det. Liksom. Och där sker det jättemycket. Och inte minst vad det gäller liksom städer och omlandet, så är det en helt ny giv för landsbygden vad det gäller olika typer av jobb och liksom de upplevelserna som vi kanske har kring det. Tack. Kände du att du fick svar på din fråga? Ja. Ja, då hade vi nästa fråga här. Ett ögonblick ska du få mikrofonen. Anna Larsson heter jag. Hej. Jobbar för att rotera, eller olika organisationer ska kunna rotera personer mellan varandra. Och jag har spanat i 4 år allt mellan hälsa och life science, livskvalitet, åldrande befolkning. Och jag måste säga, i Sverige... Det bästa jag har hittat, den bästa mötesplatsen där det finns en enorm energi, upp, högt och lågt, Mind Park.
där kan man samla alla, oavsett om det är mitt i en valperiod eller var vi befinner oss. Där kan man samla alla olika organisationer och tillsammans. Och där pågår ett fantastiskt arbete, en fantastisk energi. Jag kommer just från Nordea om framtidens banksystem som tidigare var uppbyggt för storföretagen. Idag bygger man för kunder. För individen är så viktig. Det viktigaste för Electrolux är att inte tappa förtroendet hos oss användare av tvättmaskiner. För då är det illa. För vi är digitalt uppkopplade och vi har koll. Så jag måste säga, ni vill mäta tillit. Ni styrs av tillitsmål. Hur mäter vi det annat än i val? Mm. Det är min fråga. Bra fråga. Ska vi passa den till Anders? Ja, den är inte så. Det är väl klart att vi, det är en tillitsbransch, förtroendebransch i politiken. Och det är klart att vi mäts var fjärde år i de valsystem som finns. Men jag tror att vi måste jobba med de här tillitsfrågorna hela tiden. Och det är lite som du säger, det här med att det är mänskliga relationer och att det inte är produkter utan det är mellanmänskliga. Och tillbaka till det, alltså, inte prata om utan prata med. Jag tror att det är en viktig sak alltså, att fundera på. Och att inte... Du inledde här och sa att Helsingborg var miljöbästa kommunen i Sverige. Jag skulle gärna vilja att vi var bäst för Sverige. Kanske inte bäst i Sverige. Alltså för Sverige. Alltså jag tror det är ett paradigmskifte för att tänka så istället. Att vara en förebild på olika sätt. Tack. Johan, du ville komma in. Ja, men den starka tilliten i Sverige är själva grundskälet varför Sverige är väl på sig kring Agenda 2030. Därför att tilliten har byggt på att vi har klarat av att gå igenom strukturomvandlingar, ekonomiska, där vi har ställt om arbetsmarknader och olika delar. Och det är det vi kommer att gå igenom när vi ska ställa om till en hållbar utveckling. Tilliten då kan man mäta kopplat till vilket förtroende man har till institutioner, till exempel. Och det gör forskarna i Göteborg och Stefan Svallfors, Umeå, Bo Rådstein och andra. Vad som är så oroande är det. Det är att de myndigheterna som de facto är viktigast i själva mötet, det är arbetsförmedlingen, socialförmedling och olika delar. Och där är det faktiskt som så att förtroendet går ner. Och det är mycket lokala, regionala kontor, inte riktigt det centrala, utan hur man samverkar kring den delen. Och där är jag lite oroad ifall det är som så att inte samhället finns i hela samhället just kopplat till själva upplevelsen. Och där är det ett problem att förtroendet är minskade, för att det gör att man kommer att ha svårare att ställa om helt enkelt. Så att det där är lite rocky någonstans, och där tror jag att kommuner och myndigheter måste sätta sig ner och fungera kring hur får vi så att säga den samhällsservicen att funka bättre. Du får en liten, och sen har vi en fråga till. I programmet här före oss så diskuterades ju just det här med tillit i segregerade områden. Ja. Hur svårt det var att arbeta, för att det fanns alltid en risk att det blir eliten som kommer och från oben perspektivet. Och det skapar inte tillit. Det är en sak som är säker. Så där måste vi vara väldigt medvetna om att den frågan kommer att vara essentiell för att om det här ska lyckas eller inte. Har man inte förtroende så kommer det inte bli bra. Jag anar ett men, eller? Nej, men du pratade tidigare om humankapital. Jag tror att man måste efterfrågas också liksom från myndigheter och kommuner. Vilken kompetens är det man söker? Och har man ett uppdrag att nå hela samhället, då måste man ha en kompetens att nå ut till de områdena också. Mm. Och det har inte svenska myndigheter och många av kommunerna idag. Och det är ett grundläggande problem. Ja. Och då måste man rekrytera annorlunda. Och tittar man då på arbetslösheten, en väldigt låg arbetslöshet för inrikesfödda, en väldigt hög för utrikesfödda, så är det ganska lätt att börja se vad det är problemet. Och det är ett samhällsproblem. Tack. Vi har tid för en sista fråga. Vi tar här framme, tack. Jonas Törnblom heter jag. Två korta frågor. Det första, Sverige är inte ensamma om detta, som vi vet. Men det är bara en nationell diskussion vi har. Vilket samarbete har vi med andra länder? För samma diskussion måste föregå i massa länder runt om i världen, hur vi mäter de här aspekterna. För det första. För den andra grejen... En sak som ni inte har tagit upp så mycket som är oerhört viktigt, som anser jag, det är för att skapa den här, komma från vertikaliteten och skapa resurseffektivitet, är ju management eller governance i det hela. Hur ska vi, var finns de nya styrmodellerna för att kunna få folk att samarbeta över gränserna? Och vem tar fram dem? Vem vill svara? Jag kan svara lite grann. Jag är inte riktigt säker på att det är så att vi inte riktigt vet vad som sker i andra länder. När vi har tittat på det här BRP Plus så utgår vi bland annat från Josef Stiglitz, han som fick Nobelpriset till, ja, det är ekonomi, det heter ju till Nobels ära. För det är ju
2001. Han har en kommission som tittar på det här. Vi jobbar lite med EU:s Beyond och vid OECD:s Better Life-initiativ. Så att det finns internationella kontexter där de här frågorna kommer upp och som vi måste vara duktiga på att komma med i. För att, som du sa, vi har tyckt att vi har varit världsbäst. Och nu måste vi också titta på hur vi kan göra det här tillsammans. För vi är ganska få i ett globalt perspektiv. Även om vi tycker att vi är jättespännande att snart bli 10 miljoner invånare. Mm. Men eftersom det är 7,5 miljarder just nu på jordklotet så är det nog viktigt att vi ser oss i ett större kontext. Och då måste vi vara med och påverka de här internationella kontexterna. Därför är det bra om vi är med och på i de samarbetena och inte sätter oss på vår kammare och säger att lite så, vi i Sverige. Jag tänker hela det här arbetet med agendan är ju internationellt. Ja, visst. Men det är internationellt och det är väldigt mycket en styrningsfråga. Och läser man också och tittar på de åtgärdsförslagen vi har lagt till regeringen så är de väldigt tydliga hur den kedjan måste se ut från en starkare centraldel till myndighetssamverkan. Men framförallt regionalt arbete och hur detta är en chefsfråga som måste slå igenom. Så att de där 140 sidorna som vi slängde in till regeringen i slutet av maj, de är hyfsat läsvärda faktiskt vad det gäller just den delen. Och då tror jag också vad det gäller liksom governance så tror jag att best practice är ganska bra att titta på det här också. Och där behöver vi ha ett ökat lärande mellan olika kommuner. Och ni har ett jättebra arbete. Malmökommissionen var ju jätteviktigt och satt också upp kring jämlikhetskommissionen en del av det vi har tittat på. Vi lyfter också fram tillitsbaserad styrning i våran rapport till regeringen och menar på att det arbetet måste man så att säga ge kraft till och vidareutveckla. Internationellt sett så kan man säga att i de nordiska länderna och Tyskland händer det jättemycket kring Agenda 2030. Statsministern har ju skapat en högnivågrupp som jobbar med frågorna. Runt om i övriga världen så är det lite tyst och så stilla. Nu ska ju regeringen åka med sin rapport till High Level Political Forum i New York här om en vecka och lägga fram och redovisa hur jobbar Sverige och därmed lyssna och se andra länder. Och där ska det bli jättekul att se och ta del av och vi har tittat på en del, men att få liksom en bättre blick av hur ser arbetet ut internationellt. Jag är lite rädd för att agendan togs ju 2015 och Parisavtalet strax därefter. Det var en tid av stark progressivitet och Obama var liksom den drivande kraften. Nu ser det väldigt annorlunda ut i Vita huset. Det innebär att vi har inte samma tryck på den internationella scenen. Samtidigt som det kanske är som så att Trump bidrar till att skapa tryck underifrån. Därför att folk inser, hej, det här är fel om man söker emot kraftsvåg. Och därmed tror jag liksom att det folkliga engagemanget och kunskapen om agendan och det trycket är kanske än viktigare än den politiska drivkraften. Igen, individernas kraft kan man säga. Klockan börjar bli dags att runda av och jag tänkte avsluta med att ställa en fråga som ni var och en ska få svara på. Om vi blickar framåt och tänker oss att vi är 2030 nu och vi har nått i mål med agendans 17 mål. Hur vet vi då att vi nådde i mål? Vi gjorde faktiskt så här. Vi fick ju den här uppgiften i delegationen. Och då sa vi så här att vi ska inte svara på den frågan. Utan det är en ung generation som ska svara på den frågan. Så vi bjöd in den samlade ungdomsrörelsen. Och sen bad vi dem skissera vad det är eran bild när vi är 2030. Och sen har vi skrivit in det handlingsplanen som själva målbilden. Och sen har vi sagt att det är regeringen och den nuvarande generationens uppgift att leverera på den målbilden. Och när man då pratar om hur ser morgondagen ut och vad är det som är i centrum så blir det betydligt mer visionärt, det blir ett starkare rättvisepatos och det är byggt kring lite andra typer av värderingar helt enkelt. Så det är jättestarkt. Så att jag säger, man ska inte se till att ha en ungdom med runt bordet utan man ska se till att den generationen som ska leva 2030 och stå i centrum, de ska sätta visionen och vi andra ska leverera på det. Snyggt. Ja. Mikael, vad säger du? Jag tror inte vi kommer att veta när vi är framme. Och det är ju det som gör att den här resan alltid kommer att pågå. Mm. Så att, men gärna utifrån att faktiskt låta de som ska leva och verka då vara med redan idag. Och så får vi andra som knegar just nu se till att vi knegar åt det hållet. Mm. Men vi vet inte när vi är i mål. Nej. Mm. Alltså jag tror inte, precis, vi vet inte när vi kommer nå i mål, men det är resan som är värd att göra. Mm. Alltså att hela tiden, och ta de små stegen och inte känna en hopplöshet och tro att det är omöjligt. För det finns, det är inom nåbarheten. Och de här globala målen, jag tycker att det finns en oerhörd kraft i dem. Man hör runt omkring att det finns en oerhörd kraft i det och vi kommer nå dit. Men hur... Det får vi se. Mm.
Spännande. Det blir en härlig resa att göra. Och med det så skulle jag vilja tacka Anders, Johan, Mikael mycket för att ni tog er tid att komma hit. Helsingborgs stad tackar er och Öresundshuset tackar er. Tack till alla er som var här och er som följde live via nätet. Och ha en fortsatt trevlig dag. Tack ska ni ha.